Vi har fått ett tips om att det pågår protester i Serbien mot att svenska par adopterar serbiska barn som borde få stanna i sina familjer i Serbien. Det är serbiska kvinnor som säger att det tas barn här från Serbien och att de här barnen då sätts ut för adoption i Sverige till svenska föräldrar och att det inte går till på rätt sätt. Och vi har ju rapporterat om att det har skett tidigare, 70-80-talet från Chile. Santiago, 4 juli 1976. 2018 uppmärksammade SVT Nyheter de misstänkta oegentligheterna vid adoptioner från Chile under 70-80-talen. Det fanns ju inte rättigheter för mödrar som gjorde det möjligt på den tiden. Och det tycker vi ju naturligtvis är fruktansvärt. Och det är viktigt att oegentligheter förhindras i framtiden. Det var ju väldigt intressant att se om det fortfarande är så att det finns bristfälliga kontroller. Det är värt resan ner så får vi se vad det är. Prvi put postaješ majka, prvi put osjećaš ljubav prema detetu. Imala sam i strah, imala sam napetost tog dana, ali sam bila spremna da se porodim i da vedem dete kući i gajim je. Sama pomisao da ti dete ide u Švedsku, da ide kod drugih u ruku, ti nećeš znati ni gde je, ni s kim je, ni kako je. Niti ću ikada onda više videti. Vi ska i det här programmet titta på tre olika fall som rör serbiska barn. Okej, mamma. Du var som en mamma. Ja. Vi var ju familjehem i 10 år. Typ 10 år. Lite blandade, 6 olika barn som har bott ungefär 2,5 år. Och det är ju det värsta sen att lämna bort barnen. De har fått en trygghet och hittar rutiner. Isabella hade en dotter sedan tidigare när hon och Memo träffades. Under många år försökte de sedan att få ett gemensamt barn innan de bestämde sig för att adoptera. Efter många års barnlängtan fick de veta att det fanns en flicka i Serbien. Ja, man fick bilder och man var glad. Och sen fixade jag rummet, jag köpte kläder, fyllde garderober med kläder, köpte nya, jag har kvar ännu, jackor, allt. Så allt var ju förberett. Det var bara barnet som fattades, som vi skulle hämta. Mine is, it says stolen babies. Ah, okay. Actually abducted babies. Ah, okay. I Serbien reser vi runt med Mirko som hjälper oss att tolka. And this Christmas tree, is it children's name? Let me see, I have to check. Yeah, yeah. I have to check. Yeah. These are all the names. Yeah. Okay. Hi. So nice to meet you. Lena. Dobrodošli. Yes. Dobrodošli. Yes. Voilà. Super. Dobro. Welcome. Thank you. And this is Martin. Yes. Odio je reci, ovo su imena majke koje su tu prijavljene. Anna driver ett nätverk som heter Bortförda barn,
Här i Serbien gäller protesterna inte bara barn som ska ha försvunnit till länder på 70- och 80-talet. Det gäller även barn som tas till Sverige idag. De internationella adoptionerna till Sverige minskar drastiskt, men Serbien är sedan 2017 ett av de länder som svenska par adopterar flest barn från. Roditelji su počeli da se okupljaju i formirano je nekoliko udruženja roditelja nestalih beba u Srbiji. Bara under förra året så fick Anna flera samtal från mödrar eller fosterföräldrar som ville slå larm om barn som skulle föras till Sverige. Vi träffar Maria. Hon bor strax utanför Belgrad med sin son Alexa. I lägenheten finns också hennes svägerska och dennes något äldre son. Maria var bara 17 år när hon fick sin äldsta dotter Sorana. Efter det har flickan varit placerad i en fosterfamilj. I december förra året hämtade ett svenskt par flickan, något som skulle utsläcka alla Marias rättigheter till umgänge och kontakt. Zara är född prevremena. Det är 35 och 8 mesec. Dete är morala biti u inkubatoru. Jag sam puštena iz bolnice, dete je ostalo. Jag sam posjećivala dete, nosila i pampers, maramice, sve što je bilo potrebno detetu. Ja sam zvala lično babicu da je pitam kako je Zorana i da li je treba nešto, na što sam i dobila odgovor da je dete odveo Centar za socijalni rad Rakovica. Maria berättar att dottern då bara var 10 dagar gammal. Socialtjänsten menade att Maria inte visade något intresse för barnet och att hon var benägen till ett riskfyllt beteende. Maria säger att hon aldrig var ointresserad, men att hon önskar att hon hade fått stöd som ung mamma. Nisam ja nju dala ili potpisala da je oni uzmu. Konačnu odluku oni sami kao sami doneli da sam ja neodgovoran. Maria berättar att hon 2 år senare föder ännu en dotter och även detta barn tas ifrån henne. Olgicom nisam bila... Nisam imala prihoda da je tada trenutno gajim. Hon tillhör den romska minoritet som har en svår situation i Serbien och säger att hon aldrig förstod vilka rättigheter hon hade som mor. Sorana är 5 år när fosterföräldrarna får veta att flickan ska adopteras av ett svenskt par. Någon slår larm till Anna och nätverket bortförda barn. Fallet får nu spridning i media. Redko koji par u našoj zemlji želi da usvoji dete romske nacionalnosti. Efter uppmärksamheten stoppas adoptionen. Epilog je da je dete vraćeno u hraniteljsku porodicu, dete se nalazi u Srbiji i postupak međunarodnog usvojenja je obustavljen. Maria får nu hjälp av Annas nätverk att anlita en advokat så att hon kan driva fallet i domstol. Hon säger att hennes livssituation är annorlunda idag och en överläkare och professor som har utrett hennes föräldrakapacitet intygar att hon är lämplig som förälder. Jeden, dva, tri! Bravo! Isabella och Memo har många års barnlängtan bakom sig när det efterlängtade samtalet från adoptionscentrum till slut kommer. En flicka på 9 år finns i Serbien. Nej, alltså man har ju väntat så länge. Man var ju riktigt lycklig att oj, är det äntligen våran tur nu? Efter allt som har varit. I Belgrad möter de adoptionscentrums representant Jelena. Och tillsammans åker de till flickans hemstad för att träffa barnet. Men nu kommer första chocken.
vi tog ju för givet att det var, de hade berättat att hon ska adopteras. Ja, i förväg. Ja. Hon visste ju inte att hon skulle adopteras av oss. Överhuvudtaget. Memo som själv är från Bosnien och därför förstår serbiska hör allt som socialarbetarna säger. Ja, men det var så gräsligt, hemskt. Ja, men det är hotat. När hon blir stor, hon har inte hem. Hon har ingenstans att bo. Hon ska bli hemlös. Hon ska hemlös och så. Hon måste följa med oss. Men... Alltså tonen de hade, det var inte trevligt. Och en flicka som sitter på 9 år och sitter och gråter. Du krossar ju henne totalt. Isabella och Memo har en stark känsla av att flickans fosterföräldrar inte vill lämna ifrån sig flickan. Att det är de sociala myndigheterna och adoptionscentrum som driver på. Och sen så ringde ju vi till adoptionscentrum i Stockholm. Och där fick vi inte stöd. Ni måste fortsätta. Köp presenter, köp mat, köp mer grejer. Köp det hon vill ha. Men hon grät jättemycket. Hon ville bara hem till mamma. Hon hade ju bott hos mamman sedan hon var babys. Så det är inte så konstigt. Så att det blir ju nästan som en kidnappning för henne. Att det kommer 2 främlingar så på 2 veckor. Så tjup. Vad tycker du man ser nu? Vi träffar en fostermamma i Serbien som själv har försökt att slå larm till svenska myndigheter. Hon har haft hand om 2 syskon sedan de var små. Pojken var runt året och flickan 7 år när de kom till henne. Grans mu bili uvek zajedno onako. Neki put bi spavali zajedno tako. I uglavnom smo igrali igrice zajedno, tako na kompjuteru i neki put bi me gunuo sa stolice kad ga ja ne bi pustila da pobedi. To je to. Mima visste att det fanns en risk att fosterbarnen kunde bli bortadopterade. Samtidigt var det hon som var barnens vårdnadshavare. När de sociala myndigheterna meddelade att pojken som snart skulle fylla 4 år skulle skiljas från sin syster för att adopteras till Sverige, protesterade hon. Jag som bila pozvana kao staratelj da potpišem izjavu da li se slažem da dete bude usvojeno. Međutim, ja sam potpisala da se ne slažem. Enligt Mima vädjade hon själv om att få adoptera pojken, men fick veta att det inte var möjligt. Nu börjar Mimas kamp för att syskonen ska få ha kontakt. Det finns 4 biologiska syskon där Mima hela tiden har haft hand om 2. I en annan fosterfamilj finns ytterligare 2 syskon. Under uppväxten har de alla haft regelbunden kontakt. I would love that you are here and we play together. I love you, your sister. Nisam mu rekla da postoji ta mogućnost da nikad više ne vidi sestre i brata. Zato što sam se ipak nadala da će to biti regulisano i da jednostavno država Srbija neće to dozvoliti. Men nu fråntar de sociala myndigheterna vårdnaden från Mima. I beslutet kan man läsa att de sociala myndigheterna anser att Mima inte ser till pojkens bästa när hon motsätter sig en adoption. De skriver över vårdnaden på en socialsekreterare som godkänner adoptionen till Sverige. Ovde su sve njegove igračkice. Sećaš se kako je vole ove? Da.
Pa ne, samo su rekli da je usvojen, da će ići u Švedsku sa tim svojim novim roditeljima, kako su tako rekli. I to je to, samo su ga odveli, bez ikakvih previše detalja. Okidana, ali ipak čuvamo, nema. Sve je ostalo, kod mene ništa nisu uzeli čak. Sretila sam se. Traktori, kamioni, tako. To plastično što je volela da se igra s tim. Prvi put na moru. Prvi put na moru. I se sećaš kako je on hteo da ide kući odmah prvi dan? Velika voda. Velika voda. Poraćamo se mi našoj kući. Našoj rođenoj kućici. O Bože, koliko smo bili mali. Pa, ajde se sećaš ovog zmaja videti. Nej, det var gräsligt. Man ville bara hem. Det var det som var avgörande för oss, att Memo kunde språka och förstod att någonting är väldigt galet här. Jag skrev på min Facebook att det blir inte alltid som planerat. Och så var någon som frågade vad hände. Och då skrev jag någonting, inte ingående, men den fick jag ta bort. För då var det någon från Adoptionscentrum som hade sett det och sa att du får ta bort den där kommentaren på min Facebook. Och då känns det som att det ska mörkas. Att ex inte ville och skrek är inte okej att lägga ut på Facebook. Du får självklart prata med vem du vill, men inte på sociala media. Det är också något som står i avtalet som ni skrivit på. Om vi går emot Adoptionscentrum, det vi har varit rädda att de plockar bort oss från kön, och då har vi aldrig någon chans att adoptera. Två år senare fick de återigen chansen att adoptera från Serbien. Den här gången såg de till att det var ett barn som hade blivit förberett på att han kunde bli adopterad utomlands. Redan för 4 år sedan berättade de hade de börjat förberedelserna. Så han hade ju hoppats att han skulle flytta till Hawaii då. Men han hamnade i Luleå. Så. Hur tycker han att Luleå blev jämfört med Hawaii? Han är jätteglad pojk. Ja, han är glad i allt. När det gäller pojken vet varken Mima eller pojkens syster hur han har det idag. Som hos dem tog det i osvojen. Da, se verovatno nećemo videti više. Stvari, rekli smo mi da ćemo biti u kontaktu, ali to se nije desilo. Pa. Det har nu gått 5 år sedan pojken adopterades till Sverige. Syskonen fortsätter att prata om honom. Mima menar att adoptionen i Serbien är olaglig och att den bryter mot internationella konventioner. Hon har hört av sig till olika myndigheter i Sverige. Också den statliga utredare som just nu har uppdraget att granska internationella adoptioner. Utredaren svarar: I'm not looking at individual cases. Mima tar också kontakt med MFoF, tillsynsmyndigheten för adoptioner. Skriver till dig för att meddela att jag varit i kontakt med adoptivföräldrarna. De har meddelat mig som representant för MFoF att sonen inte är redo att ta kontakt med sina syskon. Mima driver fallet rättsligt i Serbien med hopp om att syskonen ska återfå kontakten. Hon hoppas också att fallet ska visa på de brister som hon menar finns vid serbiska adoptioner. Kada je otišao iz naše kuće. To je posljednji kontakt. Ja mislim da on misli da se ga ostavila. Htjela bih samo da ga poručim, da ga svi volimo, da ga čekamo, da jedna čekamo kontakta sa njim. I te ga nikad nismo napustili.
da će nas uvek imati, gde god da se nalazi. Nedostaje nam jako. Alla adoptioner som sker från Serbien förmedlas av Adoptionscentrum. Vi söker upp Kerstin Gedung som är verksamhetschef. Vi har varit i Serbien och träffat serbiska mödrar och fostermödrar som menar att Adoptionscentrum förmedlar barn till Sverige som borde stanna i Serbien. Och vi behöver höra vad du tänker om det här, vad Adoptionscentrum tänker om det här. Du får faktiskt boka en intervju. Vi hade bokat senast och då ställde ni med väldigt kort varsel. Jag behöver också höra vad ni tänker om att man separerar 4-åringar från sin familj och sina anknytningsmiljöer för att de ska bli adopterbara till Sverige. Du har inte kollat upp detta. Det händer idag och det intressanta är barnperspektivet. Vad är barnperspektivet här? Det borde du kolla upp. Nej, men precis, det är barnperspektivet. Vi skulle ju aldrig adoptera de svenska barn på det här sättet. Varför ska serbiska barn... Då blir det lilla hjärtat eller den här Kevin. Man tar inget barnperspektiv i Sverige. Vi har vårdnadsöverflyttningar i Sverige. Man adopterar inte bort svenska barn bort från sina fosterfamiljer. Utan då är det ju fosterfamiljerna som får möjlighet att adoptera. Jag bara undrar hur man ser på... Hur du har inte kollat detta ordentligt. Är Serbien ett säkert land att adoptera? Adoptionscentrum skriver senare i ett skriftligt svar... Vi har fullt förtroende för de serbiska myndigheternas arbete med internationella adoptioner. Vi håller med om att ärendet inte sköttes på ett bra sätt från den ansvariga socialtjänstens sida samt centret för familjehem och adoption i Serbien. Vi är ledsna för att adoptivfamiljen inte tycker att de fick tillräckligt med stöd från oss. När det gäller pågående adoptioner brukar vi avråda från att lägga ut information om adoptionen och barnen på sociala medier. Vi tycker att det var rätt beslut att avbryta adoptionen i det här fallet. Det visar på hög rättssäkerhet i Serbien när det gäller internationell adoption. Att separera syskon vid en internationell adoption görs endast i undantagsfall om ingen annan lösning är möjlig. Frågan är hur vi kan se så olika på svenska och serbiska barns rättigheter. I Sverige är det ytterst ovanligt med adoptioner av svenska barn. Om det sker så är det i så fall familjehemmet som får möjlighet att adoptera. Finns det adoptivföräldrar, vilka som helst, som skulle vilja adoptera ett barn? Så går det inte till. Det finns inte förutsättningar i lagen. Enligt barnkonventionen får man bara ta barn från sina anknytningsmiljöer om barnet far illa i hemmet. Vi söker Stefan Popovic som är ansvarig för internationella adoptioner i Serbien. Serbien ratificerade konventionen om utländska adoptioner i april 2014 och agerar i enlighet med den. Det betyder att vi följer våra familjerättsliga lagar. Med tanke på begränsningarna i våra system för skola och omsorg och möjligheterna att inom vårt system få barnen bortadopterade står det klart att det för barnen är bättre att adopteras än att bli kvar i socialvården. Så länge Marias döttrar är kvar i sina fosterhem i Serbien finns det möjlighet till umgänge och en andra chans. Maria är rädd för att barnen, om de adopteras till Sverige, för alltid kommer bära på en bild av henne som en olämplig mor som inte var intresserad. Ja sam ne bi znala kako da je objasnim ovu situaciju, da ja nisam kriva. I da bi voljela da me razume i da dođe kod mene. Izvinjavam se, sam gotova, počela sam da plačem.
I dalje ću se boriti na sve, na ništa, se Zorana vrati meni. Jel možete da objasnite da stopiram? Pa sam se malo i rasplakala i... Želim da je kažem da je puno volim. Da su drugi ljudi u tome bili jači nego ja.